Jag heter Elinor Gepertz och just nu så är jag i Utnäs där jag växte upp och jag sitter här på mitt berg. Och här lekte jag väldigt mycket som barn, det var min favoritplats. Men jag är inte född här utan jag föddes i Stockholm 1986 och 1990 så flyttade min familj upp hit till Kramfors och då var jag 4 år. När vi hade bott här ett tag så blev jag utsatt för sexuella övergrepp av en nära vän till familjen. Och det här kapslade jag in i mig själv. Jag var så liten. Så det var ingen som märkte någonting. Det var ingen som förstod vad som hade hänt. Inte min familj och inte någon annan. Men jag mådde väldigt dåligt. Jag försökte döva den här smärtan med killar. Jag testade lite olika droger. Och jag drack alldeles för mycket när jag fick tillfälle. Ja, men det blev inte bättre. Jag började drömma mardrömmar. Jag började drömma mardrömmar varje natt. Det blev så illa så att jag vågade till slut inte gå och lägga mig och sova. Så jag var vaken på nätterna. Jag klarade inte av skolan. Och när jag var 20, när jag hade fyllt 20 år, då hade jag nått botten. Jag visste inte vad jag kunde göra mer liksom. Jag hade försökt med allt kändes det som. Och ingenting hjälpte mig att må bättre. Jag hade panikångest. Jag hade ett självskadebeteende. Jag gillade inte vad jag såg i spegeln. Jag tyckte att jag var ful och äcklig. Att jag inte var värd något. Min syster hade några år tidigare börjat gått i kyrkan. Och hon pratade mycket om Gud och Jesus. Jag förstod helt enkelt inte hur hon kunde tro på en Gud. Och när hon nämnde namnet Jesus så då såg jag bara rätt. Jag ville inte prata om det. Jag hade nått botten och jag bestämde att jag skulle ta mitt liv. Jag orkade inte leva längre och jag kände att det här måste få ett slut. Jag försökte, men jag misslyckades återigen. Men då bestämde jag att på måndagen skulle jag gå till systemet. Jag skulle köpa alkohol så att jag kunde döva känslor och sånt så att jag skulle klara av att genomföra det. När måndagen kom, då gick jag faktiskt till min psykolog. Men när jag kom ut därifrån, från vårdcentralen, då hade min syster parkerat precis utanför dörren. Så jag hade ingen chans att komma förbi, utan hon tecknade åt mig att hoppa in i bilen. Så jag tänkte att jag gör det. Jag får gå till systemet sen. Så vi åkte hem till henne. Och hon såg hur det var fatt med mig. Hon såg att det inte fanns något hopp kvar. Jag sa hur det var, att jag inte vill leva längre. Att jag inte orkade vara kvar. Och då sa hon: om du ändå ska dö så kan du väl testa om Gud finns. Och då tänkte jag att men det har hon rätt i. Jag har inget att förlora på det. Vi satt oss i bilen och åkte iväg till hennes vän som också var med i kyrkan. När vi kom dit så började de be för mig och jag började gråta ganska snabbt när de bad. Det var så mycket känslor och smärta. När de hade bett ett tag så frågade Elisabeth, som hon heter, om jag ville be en frälsningsbön efter henne. Och då tänkte jag att jag ska göra det här nu. Jag har sagt att jag ska göra det här. Så att jag gick liksom all in. Och jag bad den här bönen efter henne. Att jag ville följa Jesus. Att jag gav mitt liv till honom. Jag bad om förlåtelse för mina synder. Och det var jättejobbigt att be den bönen. Det var ett extremt motstånd.
Och när jag hade bett färdigt den och de började tystna, så tänkte jag att det kändes fortfarande lika jobbigt. Det var totalt mörker. Så tänkte jag liksom att, var det här allt? Och just när jag hade tänkt den tanken, då började jag höra liksom som ett brus. Och det här gick väldigt snabbt. Som när en våg slår in mot stranden. Och det kom liksom från deras... De hade en bokhylla på ena sidan i rummet. Och det kom därifrån ljudet. Så jag kollade dit. Och då bara åker det här skummet genom hela rummet. Och sköljer över mig. Och allt mörker, all smärta, allt liksom bara försvinner i ett ögonblick. Och jag är liksom fylld av glädje och lycka, och jag älskar liksom att leva. Så kände jag. Jag förstod inte riktigt vad som hade hänt. Jag var helt så här, vad är det som har hänt? Liksom, så här till min syster, och hon bara, men du har blivit frälst och tagit emot Jesus. Och jag hade inte ens kunnat säga Jesus innan, så jag liksom bara, men Jesus, Jesus. Och det var helt fantastiskt. Och det var början på min resa med Jesus. Och nu idag så bor vi i Kramfors igen. Vi har bott i Karlstad i många år. Ja, men jag är gift, jag har 4 barn idag och jag älskar att leva. Det är spännande och jag ångrar inte en sekund att jag valde att följa Jesus. Så jag är oerhört tacksam.